God morgon hörni och varmt välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny video. Jag har inte varit uppe den här tiden på så jävla länge. Klockan är 06.20 just nu och jag ska iväg och spela in en ICA-reklam hela dagen. Alltså jobba med det, inte själv vara vad de är. Jag har jobbat med castingen för den här ICA-reklamen nu i, ja vad är det, bara 3 dagar typ. Och nu ska jag vara på plats och hjälpa till liksom bakom kulisserna. Och ja, men det var ganska skönt att kliva upp den här tiden. Nu är jag ju pigg liksom. Och grejen är den att så här, jag trodde aldrig jag skulle, därför, alltså jag har varit så brutalt jävla trött i det sista. Alltså på ett sätt, ni vet så här, jag ställer klockan på 8, men jag snosar och sover ändå till 10. Man bara, hallå? Men nu liksom, så jag var ju så här, jag somnade typ 10 igår kväll för att jag var så här, gud jag måste verkligen vara pigg imorgon. Men jag vaknade först innan klockan ringde. Och sen när klockan ringde klockan 5 i 6, jag bara, det är bara att kliva upp. Och nu är jag ju pigg liksom. Står ju dock i för sig också och dricker så. Nej, så jag ska sminka klart mig nu bara. Det blir en super snabb sminkning idag. Och sen så ska vi åka helt enkelt. Vi spelar in ute i Gustavsberg, så det är en halvtimmes bilresa typ. Plus att jag ska hämta upp en kollega som jag dessutom aldrig har träffat förut. Vi ska sitta i en bil tillsammans i en halvtimme. Jag hoppas han är snygg så att det blir en liten speed dating. Gud vad sjukt, tänk om han hade varit det. Tänk om det är my future husband som jag kommer dela bil med nu. Den som lever får se. Alltså med risk att absolut tappa det hörni, jag har fortfarande inte kommit fram till jobbet. Jag har suttit i bilen i 1,5 timme cirka. Jag har kört fel för att Bea skickade liksom bara adressen till mig. Och då klickade jag bara på den länken och körde efter den. Men då skulle jag givetvis skriva in också Hägerstensåsen dit jag skulle. Vilket jag inte gjorde, så att jag körde till Spånga istället för dit jag skulle helt enkelt. Alltså jag är liksom på gråten, jag är förbannad och jag... Och nu har jag kört fel 3 gånger så nu är jag tillbaka in i stan. Alltså jag kan inte köra i den här stan! Jag fattar liksom inte. Svart vänster in på Siderstadsgatan. Jag är så jävla trött på den här jävla rösten. Kör vilken fil som helst och sväng svart vänster in på Siderstadsgatan. Hörrni, jag håller på att tappa det. Vi får göra en update efter vägen. Kommentar, hur har jag skött mig idag? Du har varit jättebra. Tack man. Du har faktiskt varit jätteduktig. Men? Trots att du, men vet du vad, jag tycker så här, så länge man kommer bli glad när man har gjort fel. Och liksom så här, kämpa på under dagen. Regissören säger så här, jag vill ha en sån här. Och Malin kutar med benen för att hon har så mycket ångest för hon började. Då får man göra vad man vill. Så att summan av kardemumman, ingen skada skedd. Och nu är vi klar. Klockan är 19.00. Ja, det är helt förstört. Nu går vi. Nej, nu åker vi hem. Tack gode gud för att den här daghelvetet är över alltså. Berättade jag ens? Berättade jag för er vad den här jävla boten var på? 1100 kronor. Mm. Jättekul, inte nog med det. Så nu, för att nu var jag ju tvungen att dels köra hem Björn. Alltså Björn, han som är en av huvudpersonerna i ICA-reklamen liksom. Visst är det Eva och Adams pappa? Nej, inte pappa. I den stora, vad säger man? När de är vuxna, Eva och Adam. Jag tror att det är han som är Adam. Men inte nog med det, då var jag tvungen att köra hem han och hans hund. Och det var så här, jag bara, men gud det är fine. Men jag var ju så här, åh, herregud. Så jag berättade för han om allt liksom som hade hänt tidigare i morse. Och han bara, men du kör ju jättebra bil. Jag bara, ja, det är inte det som är problemet. Men skitsamma, så var jag tvungen att köra hem honom. Sen efter det så skulle jag åka till det stället där jag skulle hämta upp min kollega i morse. För att lämna bilen där. För att han ska ha den imorgon. Sen var Bea, min kollega, tvungen att hämta mig där i Hägerstensåsen och köra hem mig. Så att vi parkerar bilen på i Hägerstensåsen. Ger Ulf, nej Ulf heter han fan inte, vad heter han, Jon, nyckeln. Bea kör sen från Hägerstensåsen hem till mig för att släppa av mig. När jag ska hoppa ut ur bilen, jag bara, men vänta, jag har ju nyckel i min väska, vad är det här för nyckel? Hon bara, ja men det är ju min. Jag bara, okej. Då har vi alltså åkt
med bilnyckeln. Och hon har gett sin nyckel till honom. Så att nu får ju den här stackaren åka tillbaka till Hägerstensåsen för att byta nyckel och sen hem. Alltså jag lider med henne som fan. Alltså sorry Bea. Det är ju på ett sätt hennes fel att jag fick boten eftersom hon fixade det här jobbet till mig. Men alltså 1100 kronor, ärligt. Jag är svinmätt, alltså alltid när man jobbar såna här tv-inspelningar. Alltså du äter och du äter och du äter. Alltså varje gång du går förbi fikabordet så tar du någonting. Och sen så beställde Bea hamburgare till oss mitt under allt. Och jag bara, alltså jag är så mätt, nej men jag tryck den hamburgaren jag också. Eller den också. Så att jag är jättemätt nu, så nu ska jag faktiskt bajsa. Höll jag på att säga, nu ska jag sätta mig på toaletten. Och vad jag ska göra där, ja, det får ni lista ut själv. Undra vad. Tjo guys, vilket väder, det är typ så här småduggar ute, men det är fett varmt. Så att jag är typ lite svett. Jag har varit ute på en PV nu på morgonen som ni säkert såg. Hämtat ut ett paket och köpt en Yo-macka. Paketet är från Junkyard och jag tänkte att vi tillsammans... Hörni. Alltså jag vet inte om ni har hört i någon annan vlogg att det är hundar som låter utanför mitt fönster. Och det är för att jag har ett hunddagis precis bredvid min lägenhet. Drömmen för att jag får se så mycket hundar varje dag, men också de lever ju om. Vi ska tillsammans öppna det där paketet sen. Det är ett samarbete, så jag tänkte att vi kommer idag. Men jag vill typ äta lunch. Jag ska ladda upp en YouTube-video till er. Och sen ska vi fräscha till oss och testa alla kläder. Åh, gud, oj, lite extra pesto de tog, eller när liksom servetten ser ut så här. Kalkon, avokado, eller det är en kalkonmacka och så lägger jag till avokado och extra pesto. Så fucking gott. Jag ska sätta mig och fixa det här med videon och allting nu. Äta upp min macka. Sen ska jag duscha och göra mig redo för kvällen. Och så tänker jag att vi visar upp kläderna från Junkyard då. Och ikväll, jag ska käka middag med Josefin, Karle och Daniel. Och sen ska vi på Sanna Gudetti fyller 30. Så att de har typ styrt en överraskningsfest eller för henne på La Bocca. Det är ganska sent. Alltså det är typ så här 22:30, vilket jag tycker, nej 21:30 är det. Vilket jag tycker är lite för sent egentligen. Och speciellt jag som liksom är nykter och inte dricker, så känner jag så här, fan, det skulle kunna bli så att jag typ är trött och vill gå hem innan det är dags liksom. Jag hoppar in i duschen, fixar mig och så vidare. Och nästa gång vi ses, this face is not gonna look like this. Okej hörni, vad fan var koden då? Och så länge som man gjorde ett samarbete hörni, så att man har ju glömt hur fan man gör. Den här delen är i ett samarbete med Jankar. Shit vad jag har saknat att spela in samarbeten. Alltså det var fett länge sedan, var det inte? Okej, först ut hörni har vi det här otroliga sättet. Alltså det har blivit så jävla inne hörni med att ha liksom en sån här väst. Jag vill ju absolut inte vara sen på trenden. I'm not gonna lie. Jag skulle ha gått upp en storlek i byxorna, för jag gillar liksom när det blir lite det här baggy liksom på byxorna när jag har, ja men när jag har en, vad säger man, en sån här look man är ute efter. Men ja, annars så tyckte jag fan att det var så snyggt. Så att gå upp en storlek både på västen och byxorna om ni vill få det liksom att sitta lite loose and nice. Sa jag koden? Det gjorde jag fan inte. Om ni hittar någonting här nu som jag visar upp, så kan ni använda koden Malin20 i kassan. Och då får ni 20% rabatt. Det här sättet kommer även i en annan färg, eller två olika färger. Och jag har beställt hem ytterligare en färg, så jag ska visa er hur den ser ut på. Här har vi bruna. Fuck vad snyggt. Jag var inte mig själv tidigare. Jag var lite stel, eller hur? Jag kände mig typ lite nervös. Fett konstigt. Ja, skitsamma hörni. I like it. I really really like it. Alltså, jag visade ju ingen närbild, men så här ser det alltså ut. Och som sagt, byxorna hade jag väl haft en storlek större. Okej hörni, vi går vidare. Alltså, vintern är ju runt hörnet så att säga. Så att nu hörni, nu är det dags att börja klä på sig. Alltså den här kappan är ju, alltså, den är fett jävla snygg alltså. Och sen så har vi även en mössa. Men gud, jag vill typ att det ska bli så kallt nu så att man kan ha på sig mössa. Jävla soft, var inte det här då? Det här är ju lite mer matchy-matchy. Nu är inte det här en jacka, men bara så att ni ska få se liksom, den är nice. Vi har en halsduk också. Alltså, hur nice? Kan jag liksom ta bort prislappen? Nej. Med min lilla ADHD-personlighet så gör man inte det, utan man låter den hänga. What's
up you guys. Nej men alltså, mig missar man ju inte på gatan. Nej, exakt. Sist men inte minst, jag behöver ju, alltså såhär, ni vet, ett par skor som man kanske inte är ute och springer med, men som man har på gymmet. Inte samma skor som man springer med, för det har jag alltid, för att jag är typ för snål för att köpa liksom ett par gymskor och ett par. Nu kommer säkert några så här i kommentarsfältet bara, de där är inte bra att gymma med för det blir fel belastning på knäna. Ja, vet ni vad? Jag vill vara snygg, det är det det handlar om. Förlåt, har ni sett någon snyggare hela ert liv eller? I fucking love them. Alltså, de är från Nike, helt otroliga. Yankar, de har grejerna som man behöver liksom, förstår ni? Det börjar bli jävligt varm här, ska ni veta, för att jag har en YouTube-lampa som liksom så inte är kall, så att det känns så som att jag håller på att friteras just nu. Om ni gillade någonting av det jag visade upp, använd min kod Malin20 så får ni 20% rabatt på ert köp. Så hörni, hoppas ni gillade det här. Hörni, vidare till vloggen för fan. Vad lågt jag har på tvn va? Men jag måste ha det nu, därför jag kan inte koncentrera mig och fixa mig annars. Hörrni, jag håller på att fixa mig, bara lite lätt, för att jag ska iväg och göra tandblekning idag. Jag fick ju det i födelsedagspresent av Sanna, så ni ska få följa med mig dit och få en grad vitare tänder. Det här nu då, liksom. Nu ska vi göra en tandblekning. Ja, så trevligt. Ja. Alla bara, vad fan ska du bleka tänderna på? Du har ju så vita tänder, jag bara. Man kan de kan bli vitare. Ja, alltid vitare. Ja, visst fan kan de bli vitare liksom. Ja, alltså det kommer alltid bli någon nyansskillnad. Mm. Ofta så har man ju lite mörka tänderna, typ i hörn. Ja, exakt. Ja, de ser ju inte jag heller liksom. Nej, men gud du har jättefina tänder. Vi väljer ut, jag ser den där hörntanden, snusen. Ja. På den sidan. Ja. Ja. Syns eller? Men du är lite mörkare där. Det är bara för att jag själv är. Men snusar du vanlig snus? Eller så här? Ja, jag gjorde det för att jag började med det då. Ja, men gud vad dumt. Jag har snusat 10 år tomma. Jag hörde mina så. Ja, ja, ja men jag med. Ja. Jag börjar med typ så här synd och allt, ja. Precis. Samma känsla. Nej. Fan. Norrländingarna ska ha riktigt jävla fet prilla så här. Ettanlös. Ja, ja, alltså jag snusar ettanlös. Nej, jo. Det har du inte. Jo. Samma. Jag bad min pappa bakåt, men jag hade så jävla långa naglar. Det är det vidrigaste jag har hört. Fy fan alltså. Gör inte det. Nej, don't you worry, I'm not gonna Nej. Do it. Okej, men jag skulle väl säga att vi är, alltså... Har jag redan vita eller? Ja, du är ju här uppe. Nej, men gud, är jag? Mm. Men vi tar de här två tycker jag. Ja. Och sen så det här är din lilla hörntand. Men tänk om det inte kommer bli någon skillnad då? Jo, jo. Förhoppningsvis den där lilla hörntanden i alla fall. Men gud, har ni sett några vitare tänder? Det är rekord. Är det? Ja. Ska vi se före då? Det är jävligt sjukt. Det är före. Ja. Det är också väldigt vitt. Ja. Men... Ah shit alltså. Magiskt. Nice. Colgate smile. Ja. Alltså, jag trodde... aldrig att de skulle bli så här vita. För när jag kom dit, eller så här, jag visste ju det redan sen innan. Men, för jag använde ju Blissas Whitening. Och det känns ju typ som att det är samma grej, men att det är det här medlet, det är lampan och liksom allt det där. Så att jag var helt säker på att det skulle bli samma effekt som typ när man använt Blissas. För Blissas funkar ju verkligen. Men nu satt jag med den där gel. Man skulle egentligen sitta i lampan i 15 minuter. Men jag satt i 30. Jag fick chocken, alltså när jag bara... Nej, det är så nice. Gud vad trevligt. Nu ska vi hem hörni. Min brorsa är på väg in till stan med Goliath. Så han och Goliath kommer in till stan. Matte, alltså min bror, han är sjukskriven för han har typ så här blivit utbränd. Så han är bara hemma nu om dagarna liksom. Så jag bara, vad fan, nu får du ta dig in till stan.
Och så tar vi en promenad runt Djurgården. För jag tror att det är väldigt bra liksom. När man är utbränd sådär, då är det ju fett viktigt att, ja men typ ta sig ut och liksom motionera, kanske träna lite liksom. Det är superviktigt. Så nu är han på väg in till stan med Goliat. Och så ska vi ta ett varv runt Djurgården. Hur mysigt. Så hörni, nu är brorsan utanför. Vi tänker vi tar bilen ner till Djurgårdsbron. Och sen så går vi runt Djurgården. Så jag tog på mig min nya kappa från Junkyard. Jag tyckte den var jättefin. Ska se, snus, mobil, nyckel, kamera. Let's go. Oj, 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 killen. Nu är du på fina, fina trakter. Jag skojar. Så jävla sjukt. Jag bara, jag skulle använda mina gratiskort. Då var jag tvungen att ta två olika beställningar. De bara, Malin! Och jag bara, yes! Typ så här, och så bara går jag fram. Då står det en brud och så här bara trycker i sig ena spicy tuna mackan. Och jag bara, och så bara ser jag hur hon i kassan blir lite förvirrad så här. Så jag bara, var det där min macka eller? Och hon bara, nej det är min, jag heter Malin. Jag bara, ja, jag heter också Malin. Så hon stod och hon bara, men gud förlåt. Hon bara, jag reagerar inte ens. Hon bara, jag beställer en mozzarella macka. Ja, ja men vad fan. Så det var därför det tog lite tid. Så hon har köpt min macka. Jajamän. Jag kommer se ut som en Joe-macka snart. Jag funderar på att klä ut mig till en Joe-macka på Halloween. Hur kul. Så hörni, jag har lämnat min bror, höll jag på att säga. Han har åkt hem. Jag har suttit in och klippt lite YouTube. Nu är jag på väg till min lilla kiosk här mitt mot mig. För att hämta ut ett paket. Jag tror det är från Clean. Och ska skicka tillbaka det här. De är så less på mig inne på den här kiosken. För att de får alltid hjälpa mig att så här printa etiketter och så vidare. Jag måste mejla dig. Det går bra. Han kunde inte hjälpa till nu. Det får man ju acceptera. Jag hade många kunder. Så jag tänker att jag hämtar ut Clean-paketet en annan dag också. Därför om jag inte ska hämta ut ett paket, då blir det inte gjort att jag lämnar tillbaka det här heller. För att jag liksom, jag vet inte. Jag skjuter väl på det i vanlig jävla ordning. Så nu går vi hem. Jag ska klippa lite mer YouTube. Om typ en timme så ska jag möta upp Chloe och Tove. Vi ska bara äta en mysig middag hemma hos Tove. Jag tror det blir halloumi stroganoff och bara mysa och catch up lite, så det får ni hänga med på. Oj vad mörkt det var. Den här jävla kameran alltså. Är det någon annan som har en sån här Sony vlogging camera som kan hjälpa mig liksom? Går det att få ljuset bättre eller när det är mörkt? Nu ska vi till Chloe och Tove och käka lite mat och mysa hörni. Det här ska bli så mysigt. Häng med. Vinhaggarna, då vi sa inget vin eftersom jag också ska vara nykter, så jag tyckte det var helt perfekt. Más vino por la mamá! Och så tog vi bara, det är klart vi ska äta något vin. Ja men ät ert vin, höll jag på att säga, drick ert vin. Vad är det här då? Nej men gud, det här är som goska eller? Och jag har ju då hört att man får äta dessert innan maten för att om jag dör så vill jag innan gärna, om jag dör innan maten vill jag gärna hinna äta lite dessert.
testa. Jag gillar ju verkligen inte punchrullar, men Tove insisterar att det här är de bästa punchrullarna ever. Mm. De var väldigt, väldigt goda. Smaka. Jag sa ju det. Men I'm still not a big fan. Det är marsipan liksom. Men den här däremot. Nej, nej. Den här, Tove. Ja, jag sa ju det. Vad var det? It's so delicious, I could die. Mums. Mm, gud vad gott. Vilken jävla kom du har. Åh, jävla gott.